Jag skulle vilja att den här rubriken kommer överst på nästa sida. Och då är det jätteviktigt att jag gör det på rätt sätt. Jag går till infoga och så väljer jag sidbrytning. Och poff, så hoppade den och la sig överst på nästa sida. Och varför det här är så viktigt, det kan jag visa dig om jag går till startfliken och sen så väljer jag att visa dolda tecken med den här knappen, den som jag också ibland kallar för bakvända P. Den här knappen förändrar ingenting alls i arbetet, den bara visar sånt som annars är osynligt. Och det gör det mycket, mycket lättare att se vad som har hänt i arbetet. Och en sak som visas, det är just de här bakvända P:na. Som egentligen då betyder att här har jag gjort ett radbyte genom att trycka på Enter-tangenten. Om vi går en liten bit ner i arbetet här så ser du att här har jag också gjort en ny sida. Men här har jag gjort den nya sidan genom att trycka jättemånga gånger på radbyte. Och om jag skulle lägga till mera text här. Det som då händer är att mina radbyten puttas framåt. Putt, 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 putt. Och så puttas de in på nästa sida och då kommer den här rubriken att åka ner och ligger inte längre överst på sidan. Däremot här uppe, där jag gjorde en ny sida med sidbrytning, där kan jag utan problem lägga till mera text. Det som händer är att sidbrytningen puttas framåt, men eftersom det inte finns någonting efter sidbrytningen så kommer inte rubriken här att påverkas överhuvudtaget. Funktionen för sidbrytning finns faktiskt på ett ställe till i Word. Du hittar den här under Layout och brytningar och det här är exakt samma funktion. Men här finns också en hel del andra brytningar som kan vara användbara. Till exempel den här som gör att man själv kan välja hur texten ska löpa mellan kolumner. Och framförallt avsnittsbrytning till nästa sida som är helt ovärderlig ifall man vill kunna ha olika inställningar för olika sidor. Det kan till exempel vara att sidnumret ska börja eller sluta på en viss sida. Eller att man ska ha en sida liggande, eller att en sida ska ha annorlunda marginaler än alla andra sidor.